frost ute, härligt. Nu är vi redo, den är på. Bolt är redo där. Klockan här. Hur är nära Bolt? Där, redo där. Nu kör vi! Det blir en härlig runda idag. Eller hur, Bolt? Vi börjar lite lugnt med lite kissepaus. Och att jag ska gå ut med lite flås. Bravo! Här kan in överallt. Vi ser om man ser dem. Där. Så han får inte vara lös. Men oj, där kissar. Men ja, vi utmanar dödet. Nu tycker han att det är skitrörigt att hålla han så här bakom mig. En robot. Jag vill bara springa och lukta sig. Ja. Bolt, äntligen kissepaus och fotopaus. Ja, så fint. Ja, så fint. Ja. Jag ser nu vägen. Tramsynd. Ja, nu är vi hemma igen. Och som ni såg så fick han precis sitt kojkerrygg. Och så har jag fått dra med mig. Han undrar igen. Inte hela rundan. Ja, men en del. Eller hur? Eller hur? Ja, gott. Gott. Ja. Han brukar vara mer lös, men eftersom jag inte såg så långt framför mig så tänkte jag det var dumt. Ja, det är bra. Vi får se hur långt det blev. Jag har inte kollat klockan än. Jag tror det blev runt 4-9. Gott med frukost. Varsågod.